vissa behöver du göra just nu. Andra köp tror du kanske aldrig du skulle behöva göra. En del är sådana du ångrar. Du vet ju bättre egentligen. Några få ändrar riktning på ditt liv. Det finns köp du försöker motstå. Andra du vill uppnå. Och några som tar dig en bit på vägen. Ibland är de bara ett sätt att säga tack. Eller förlåt. Oavsett vilket hittar du enkelt på Eniro.